Ett Runo utan problem till ledningen följs av två Donatello Face. Lägger ner som tredje sex Bootsman. Därefter tre Greetings, fyra Cordon. Med i klungan även fem Malkia. Ur svängen med några längder till godo. Ledande ett Runo. Med ett Runo främst så har vi travat 500 meter kilometertiden i trakterna kring en 15. Sex Bootsman utvändigt, paret bakom två Donatello Face, tre Greetings, tredje pinnen fyra Cordoan. Med i klungan även fem Malkia. Kvällens sjunde, årets upplag av juliloppet, mindre än 1800 meter till mål. Reijo Liljendahl tränat ett Runo. Strax upp till kilometern tillsammans med körsven Ulf Olsson. Sex Bootsman är där på utsidan. 1000 meter, kilometertiden 14,7. 1500 meter återstår. Främst ett Runo. Sex Bootsman utvändigt på innen två Donatello Face. Invändigt läge även för fyra Cordons. Tre Greetings utvändigt längst bak Malkia. Alldeles strax upp till passeringen för 1500 meter anför det gör ett Runo. Här med ett drygt varv till mål. Ett Runo utvändigt sex Bootsman. Paret bakom två Donatello Face. Tre Greetings. Avsluta gör duon fyra Cordoan, fem Malkia. Ett Runo, sex Bootsman är längden bakom. Runo, Bootsman utvändigt, där bakom Donatello Face, Greetings ut på långsidan, strax upp till 2000 meter. I ledningen, ett Runo. Vi har de två varven på kilometertiden 14,3. 500 meter återstår juliloppet. Runo utvändigt sex Bootsman. Invändigt två Donatello Face. Greetings där i andra spår. Efter Runo sex Bootsman försöker. Strax är de vid upploppets början. Invändigt ett Runo. Sex Bootsman utvändigt ett Runo. Har någon längd just nu. Sex Bootsman försöker. Runo Bootsman jobbar vidare där på utsidan. Runo, här kommer Bootsman!